Tjenare, Dart och välkomna till en Floating Blocks 2-video. Och idag har vi med oss Ludcool och Mental Fredde. Eller Fredde, eller Ludde. Så att det gäller. Ah, nu kör vi. Eller typ någon. Jag går för chesten igen. Jag och vi kör mot... Typ. Oh, mot. Oh, shit. Vi kör mot Grylis. Jag tar mat, John. Ah, gör. Jag tar hörnan. Ja, maten. Ja, just det. Man, ta den maten. Men vi kör mot Gruvis, Lyktan och Västern. Västern. Okej, jag börjar bygga mig direkt. Ska jag höga hela vägen? Vad är det för fel? Nu, okej. Ja, du. Och eftersom att jag fick så himla mycket röst... Okej, okay, du har en... Nej, men varför bygger du så nära för? Då kan du skjuta ner dig lättare. Jag tar över, ge mig blocken. Jaha, Jag har inte spelat Minecraft på typ 2-3 veckor. Oj, vad sög jag? Jag tänkte att vi var på andra sidan. Ja, det är lugnt, det är lugnt. De bygger sig med, skjut ner dem. Vart är sista? Ska inte den vara här någonstans? Jo, vad gör du? om du såg åt mig så kunde jag ha kastat ner... Ja, men det är inte nödvändigt. Okej, jag kunde kasta ner läder i spår. Vi får ju blocka bygga man nu. Ja, det är sant. Men det går snabbare att hugga logs. Plus att man får mer av det. Tyst. Ja, men vi är snart över. I alla fall, så är det att... jag hade något så här man kunde rusta på eran favoritserie på min kanal och... Just nu, det här är samma dag som jag laddade upp den videon som jag spelade in där. Den här videon kommer lite senare än väl när jag spelade in den. Men, disconnected. I alla fall, just det, jag behöver mat. Men, i alla fall, just nu leder Minecraft Online och sen kommer Floating Blocks och Breaking the Walls. Så jag kommer antagligen börja med, om jag har tid, kommer jag börja med Floating Blocks Weekly. Alltså en gång i veckan, minst. Om jag kan, så bara för att ni vill, alltså gillar den här serien så mycket. Och jag tycker det är väldigt kul att spela. Det är bara att vi glömmer bort att spela in hela tiden. Ska jag fixa mer maten? 42 bröd räcker, eller? Det kanske, jag tror det. Vi kan ju springa och hämta om vi behöver mer. Ja, du är över. Åh, gratis pilar! Okej, jag kommer över med sten. Jag rushar. Gör så. Nej, vänta nu. No, då kommer du över. Du tänkte ta CS igen. Jag har inte kört Minecraft på 2-3 veckor och sett... Okej, nu skjuter jag ner dem. Okej, jag ska försöka skjuta ner dem. No! Okej, lätt. Men Ludde, vart aimet? Alltså, de satt ut två träd. Träd! Har du tappat bort aimet? Ja, jag har tappat bort aimet, okej. Jättefint. Här, Albert, tar jag trä och gör en yxa. Ska vi inte hugga ner oss här då? Jo, jag fixar en pickaxe i det. Ja, men jag Ludde vill ha en axe menar du då? Nej, jag gjorde en pickaxe. Va? Men ja, men det är för ironet här så kan ni ge en snabbare. Ja, det tänker du så. Men du får ju säga din plan innan du tänker. Ja, precis. Jag har en plan. Tror du vi kan tänka själva liksom? Ni ser att achievements på och så. Går det inte på något sätt? Jag tror för mig att det går på något sätt att göra så inte de andra kan, eller så man inte får achievements. Det är jättestörande att se det i chatten. Ja, och så är det lite spoilers också typ. Mm. Okej, här har ni. Spoilers! Här. Där har ni en. Ja, men yeah! Jag kommer med en till. Kanske två till. Oh, jag höll på att känna kisten. Okej. Jag var jättenära bugga sönder. Slutar inte. Jag börjar bygga mig till... Här, låt cool. Ah, boop. Nu fick du en pickaxe också. Så där jag lägger ner mig i kistan så bygger jag mig till pilarna. Ja. Ah. Vi ska hugga ut allting här va? Ja, det gör vi. Just det, vänta. Bygg dig från mitten av blocket, gräv ut här. Va? Ja, just det. Det gjorde jag, såg det i min video. Mm. Det är smartare. Ja, jag såg dig förut när du gjorde också. Ja, men du gjorde ju en stor skydd så jag kunde inte skjuta dig. Men nu behöver du inte göra någon skydd. Just det här. Nej, men jag har. Aha, okej. Okay. Just det, du byggde, eller hugg ganska mycket. Ja, okej. Okay. Där ser du folk, nu skjuter vi ner dem. Åh nej, de börjar bygga sig direkt. Skjut ut. Yes. Visste ni att det är dagen innan fredag? Ja, det är helt sjukt. Och sen så, det är typ två veckor kvar sen slutar man skolan. Typ, ja, två och en halv ungefär. När har du avslutning? Jag, 5 juni. Jag har fjärde också. Ja, men. Fusk. Get direkt.
Jag kommer ihåg när jag gjorde den där filmen där. Vad var det? Vart är maten, Albert? Där, där borta. Jag tog inte med mig den. Ja, du får den. Jag tar allt det där då. Jag kom, ja, det. Så att jag inte dömer någonting. Oh shit. Men jag kommer ihåg när jag spelade in med dig det här Splägg. Du bara, get fräckt som. Du sa någonting när jag gjorde den här epic scen-grejen. Jag pratade med konstiga personer precis den, okej? Okay? Bra. Oh shit, jag vill inte tappa så mycket trä. Ska jag ta med någonting, typ pilbåge eller någonting? Nej, det är lugnt. Pilar finns överflöd. En mångfald av pilar. En oaksapling då? Nej, det finns monokulturer med pilar för att jag pluggar biologi. What the fuck? vet du vad en monokultur är? Jag känner igen det, men... De bygger kärver ju! Gör de? Ja. Jag gör det. Du är framme. Kolla, monokultur är allt mer vanligt nu för tiden än på 1900-talet. Nej, men... 1900-talet? Ja, men jag vet inte hur du uttrycker. Men, 1900-talet bara. Ja, 1900-talet. Jag hugger så, mer... En monokultur, det är typ, vi säger ett rapsfält. På flera hektar. Nej, men heter det hektar? Ja, ja, jag tror hektar. Det heter hektar. För där växer det bara sådana. Då använder man bekämpningsmedel så då finns inga insekter där. Och då dör alla insekter och då dör alla till slut. Nej, men det är inte bra med monokulturer har jag lärt mig i biologin. Men nu ska vi spela, inte snacka om skolan. Alltså, jag har haft biologi en gång och det var typ första lektionerna i början av sjuan. Uh-huh. Sen har vi typ haft elar och kemi och massa sånt. Hämtar du mat? Mm, jag har mat. Okej, lämna den så du inte tappar den. Yep. Inte för att du skulle... Va? Men... Alltså, jag var med och byggde den här mappen. Jag har kört så många gånger. Alltså, jag är pro. Ja. PRO. Jag är PRO. Ja, på typ vad heter det? Editera. Editing. Men jag är faktiskt pro på det här också. Jag såg den här videon, eller? Den var skitbra. Alla som... Har varit med och kört det mycket bra på det. Åh, nej! Jag har en stackars stack med trön. Alltså seriöst, jag kommer ihåg när jag byggde den här mappen. Jag byggde, vad heter det? Diamond Warren själv i single player. Så sen kunde jag inte föra över den till Albert. Alltså så behövde jag bygga av den. Trolololol. Jag tar med lite. Ska jag bygga över eller? Jag har skit mycket trän. De har redan diamond, så skit. Jag bygger över lite mer. Jag tar suicide. No. Jalla svugg. Istället för att slösa på oss. De skjuter på mig, de skjuter. Okej, men bygg nu kanske skydd. Jag gjorde 360. Jävla svugg, sa jag ju. Okej. Kör på bara. Kolla, de har jättedåligt aim. Åh, nu känner jag mig rude. Okej, nu. Över. Jag bygger skydd här så att vi kan ta oss över. Kom och 360-sväg. 360-sväg. En 360-graders rotering. Okej, Ska jag bygga skydd då? Ja, det behövs inte. Jag har ingen pickaxe. Men. Ja, bra, det är cool. Så ska det se ut. Är det någon som vill ha två pilar helt gratis? Nej. Ingen ränta, ingen kostnader. Okej. Okej. Nej, men Vad ska jag... Jag går på Diamond Hunt. Ska jag ta en Power 2-bow och typ snipra dem? Ta 3, bara du inte dör. Okej. Okay. Kan inte garantera någonting, men sluta skicka sms till mig. Det där lät kul, för det är två meningar som hade helt olika saker. Eller hade inte någon annan. Albert, vi kommer typ behöva göra om Breaking the Walls i Echo 28. Eftersom man kommer behöva lapis för att kunna enchanta. Åh, han springer över, träffa. Hallå, det är sant. Vart är mitt aim? Hallå. Vi kanske får göra en box, aim. Vi borde göra en Breaking the Walls 2. Men, just det, jag tänkte säga att vi har gjort Ja, det har vi inte gjort. Då ska vi ha en vägg av melon. Jag har ingen ljud på sätet, men träffa. Vi ska ha en vägg med melon. Vi ska ha en vägg med lapis i så fall. Lapis lazuli. Ja. I like very much. Ge oss gärna tips om ni tycker vi ska... Eller skriv gärna i kommentarerna om ni tycker vi ska göra Breaking the Walls 2. Och ge oss gärna lite idéer. Så vi ska ha er en typ. Ja, precis. Så kan ni påverka lite. Vi ska ha en Infinity Bow. Det hade varit smart. Det hade varit smart. Jep. Vad kul att lägga Infinity på dem liksom. Mm-hmm. Och ha någonting mer på liksom. Vi borde ha någon sån här borders runt.
Men varför träffar jag inte? Kan man skjuta igenom World Borders? Eller vad? Nej. Oj, jag har 3 HP. Ja just det, jag måste fixa. Och Digimon. Okej. Oh, nu jag tog 8 bröd. Nej, jag tar 4 på det. Mm, ja, börja med det. Mm. Ta inte mer, eller börja med det, det är ganska mycket. Hallå, har vi skaffat någon värme sen? Ja, jag håller på att crafta grejer. Vi är rika. Mm-hmm. Jag kommer ihåg mycket diamant jag hade på din server. Oj, oj, oj. Jag kommer men Filip, han hade typ... Men skojar med mig. Filip hade typ 337 stacks. Mm-hmm. Han hade sjukt mycket diamanter på din server. Men han är typ lika många som han har på Switch då. Alltså, vem tog upp min bow? Va? Lödde? Nej, alltså det föll ingen ner i någon bow. Det föll bara ner, vad heter det? Okej. Okay. Och de tog jag. Skojar du med mig? Skojar du med mig? Nej, men sådär, skojar du med mig? Ja, nej. Fuck. Alltså det är rätt så riskabelt. Okej, vi hade fler bows, det var ingenting, jag bara skojar. Aj, det är rätt så riskabelt att hålla på med en power 3. Sköt om dig, Lilltorn. Åh, oh, det är roligt. Mamma. Åh, diamantarm. Oj, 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 oj. Oj, oj. Okay. Nej, men Fredde, nu tog du min bow. Nu tog du den. Nej, jag har ingen bow. 3. Jag hade den också. Alltså, du är ju helt... Nej, det var bara power 2. Jag var inte snällt. Jag kanske hade en power 2 bara. Aj, de död! Åh, oh, det skrattar alltså. Pro. XX Pro, XX så det... Ja. Ska jag säga. Så, det kommer ingenting alltså, med. De gör oss gratis spelar. Nu behöver alltså. Nu behöver jag... Det spelar att reta dem och köpa deras pilar. Just det, shit. Nu jag glömde nästan bort jag pickaxes. Åh, oh, nej. Oh my god. Mhm. Pickaxe. Ska vi med 3 eller? Nej, eller jo. Kanske, men vem har slängt ut en hel stack pilar här? Helt onödigt. Det är säkert min när jag dog. Dog du? Nej. Jaha, den där skulle inte bli sådana, nej. Okej, okay. Vi är nästan slut på diamonds, men... Kolla där i lådan. Jag kan gå och hugga mer om du vill. Gör. Är de över? Vad gör du? De är över. Holy shit. De är över? Jag tar ett golden apple. Om jag säger att jag ramlar ut med punchbowen. Det är lugnt. Jag har bästa. Hjälp mig, Albert. Jag har superäpple. Det är lugnt. Han dödade mig med en yxa, jag känner mig förnedrad. Fan, vad de rushar. Men kom hit. Snabbt. Var det bara jag som inte såg dem? Alltså. Har ni partsy? Det här kommer hålla på för alltid. Men, oh my god. Jag mötte Sver... Okej, okay, här. Såg ni att de... Han kommer döda dig. Men kolla, han... Kom igen. Det är lugnt. Jag har fortfarande regeneration. Noll! Okej, där satt den. Oh yeah. Oh shit. Åh, Lyktan, du måste lära dig av dina misstag. Vadå? Jag fick ut honom full D-armor. Han ska inte springa på samma väg som mig när jag inte har någon armor och springa. Han tog en alla guldna på sig. Nej, bra. Okay. Nej. Okej. Okay. De är fosmarta för sånt, vet du. Power 2, är det okej om jag tar det? Ja, då. Ja. Okej. Vi är finningen och röstar dig. Okej, hur tog de sig över? Ja, de gick där. Ska vi gå över till dem och döda? Ska vi bara rösta? Sluta upp. Kom igen, du kan. Kom igen. Jag har redan slagit ut Lyktan. Ska vi bara köra ett tag i Super Apple då? Hallå. Här. Jag tror jag kan ta potions. Eller hur? Dans. Splash potion är ju... Alltså Fredde, om du slänger den på dig så kanske den kommer på dem också. Ja, men ta inte splash, ta vanliga. Okej. Jag tar det. Vem att dricka potions när man är i ett krig? Och kom igen, Grus, kom igen. Jag har mina misstag. Jag har fortfarande resistance, hörni. Jag har fått ut Gruvis och Lyktan. De springer på samma gången som mig. Och då så hoppar man åt sidan. Och sen så tar man självmord och sen så slår man ut dem. Okej, jag kommer. Ska jag ta superapplen nu eller? Nej, inte nu. Vänta här tills. Jag har fortfarande resistance. Så jag behöver inte ta mitt på länge. Men, alltså, jag tycker att jag har gjort mitt jobb. Jag har fått ut 2 stycken med fullt med dem. Okej, de har typ ingenting. Nej. Vi är ruinerade dem. Oh shit. Det är det bästa taktiken, vänta på att de ska begöva sen så bara döda dem. Okej, hur ska vi göra nu? Vi måste ta oss över utan att de skjuter ner mig. Eller oss. Du tänker bara på dig själv, Robert. Ja. Men det gömmer sig bakom fejsen. Alltså. Jag har inga block.
Hur ska det här gå? Jag har block. Här. Varsågod. Tack. Varsågod. Jag vill oj, block överallt. Alltså kolla nu, dem skills. Jag tänkte att de var som oss och inte och hade pilar kvar i kisterna, men nej. Eller block. Nope. Albert, jag rusar och täcker dig. De får dig aldrig in när jag står här. Eller så får de det, kanske. Men dö! Oh shit, man punch på honom. Jag var rädd jag blev. Okej, fortsätt sådär. Skjut bakom oss. Ska jag springa över? Nej, jag kan inte det. Aj! Nej, alltså, vi måste ha upp skydd eller någonting. De hade ju värsta punchhanden, tycker jag. Handen. Oh shit. De bara, wow. Jag går och tar bows, eller jag går och tar bows och sen så skjuter jag. Eller ska jag bygga från diablocket? Jag har fortfarande resistance, jag kan gå på dem, allihopa. Hallå, ska jag bygga från diablocket? Oj, det där kanske var ni, lol. Kan jag skada er? Aj! Nej, det kan du inte. Nej, det kan inte. Bra, för jag skjuter. Inte friendly fire, så. Vänta, sköt jag det? Nej, du har inte. Men aj! Shit, de skadar mig jättemycket ändå, okej. Okay. Oh. Jag skjuter mot dem. Jag står också och skjuter med FFN så mycket. Just det, det är både jag behöver pilar typ, jag har bara 41 stycken kvar. Ja. De springer och hämtar mig diamonds. Åh, det träffar det där skottet, wow. Men jag försöker ju bara rusha och sluta. Vänta, gör så här istället. Vad gör du där? Nej, det är bugg. Jag hoppas verkligen att det är. Där. Vad då? Nej, för oss typ flyger du någonstans. Du är hur högt löfte som helst. Okej, okay, bryr inte om det. Det försvinner. Ah, här. De har punch bro. Åh, där har du den. Nej, gör så här. Gå bort till diamond block och bygg dig över därifrån. Okej. Okay. Nej, de är över. Oh, men de har byggt över där bort också, de är okay, jobbiga. Spring och sluta dem. Springer. Ska vi stanna kvar eller? Nej, spring Fred. Utan. Sluta dem. Henne. Hon. Det är västern, den. Okay. Hen. Ja, men de måste bygga sig över. Det är bara skjuta ut dem. De har börjat. Men jag skjuter över dem. Eller jag skjuter ner dem. Det är lugnt. De kommer inte kunna göra någonting. Så det bara döda dem. Sen så, och kolla. Fredde kom tillbaka hit. Jag tror du klarar det själv. Eller döda dem. Sen så kommer ni till mig. Oh. Jag kommer inte klara det där. För de är typ lite med. Nej, de har inte spelat ut. Ja, men han kan inte göra någonting. Nej, okay, han går tillbaks. Ja, Fredde. Okej. Okay. Fan ska jag väga upp. Alltså, wow. Bara en fråga, hur tänkte han där? Jag vet inte, ut med honom, skjut ut honom. Han tar över vår bas och sen så går han tillbaks liksom. Hur ska vi klara av det här? Hur ska vi inte klara av det här? Men alltså, jag menar, hur ska jag kunna? Alltså det är bara typ, tactical nuke på dem. Hallå, vi är liksom Batman. Tactical nuke. Och Ludde märker ingenting. Alltså, vi... Men du hörde vad jag sa? Va? Hörde vad jag sa? Nej. Jag sa det bara då han tänkte lite mjuk. Ha. Vad är det nu? Wow. Really? Jag behöver pila, by the way. That voice knack. Oj, vad? Träffar jag? Lol. Hex for real. Åh, vad är det blev? Jag trodde det var någon annan. Ja, men nu... Åh, nu är de undan. Men... Okay. Om jag tar den där med en pickaxe så bygger mig upp då. Albert tanka! Kom igen. Jag skjuter pilar men jag träffar inte så mycket. Okej, nu är jag övertagad. Jag har potion. Ska vi komma över eller? Okej, nu. Ja. Alltså jag känner för lite jovlo. Okej, jag tar över. Hörrni, kom hit. Hjälp. Jag går över på mitt lilla sätt här. Jag bara kör. Fredrik, vi kör rage. Vem som kommer över först? Okej. Okay. Oh shit, nu kommer västern. Oh shit, de har jättemycket. De slåss allihopa. Ner i hålet. Take cover. Nej, shit. Ska jag ta mitt super? Albert, chill okay. Vad jag håller på med. Nej, kom hit. jag är över dig. Vänta, det här. Nej. Ni ser väl mig? Ja, kör. Oh my god, Lube! Kör på. Jag har slut på block. Nej, va? Rip. Oh shit. Rip. Och där växte träd. om jag har slut på block nu då? Ja, då springer jag tillbaka. Hämta mer. Wow. De märkte inte.
Nu är det verkligen. Vänta, jag ska suicida på västern. Ja, vi har typ ingen armor kvar. Vi har bara brallor och helmet. Kom igen! Hampus, vad säger jag? Nej. Albert, vi har ingenting. Jag vet, men stanna där. Ta tillbaka, ta min axe, jag kommer där nu. Aj. Seriöst. Hörni, Fredde, du måste verkligen skaffa diamonds så du kan defenda vårt cell i alla fall, så kan vi fixa. Jag har en diamond pick, så drar du då. Nej, det är den jag har, det var den jag slängde ner. Synd, jag går, tar den. Nej, de kom upp, hörni, de kom upp. Hjälp, nu. Jag fixar diamanter bara. Men kolla, han gick upp på den där. På den där vägen? Ja. Okej, nu måste jag komma tillbaka till er. Han håller på att bygga sig. Skjut ner honom, Men jag har ingen pil. Men... Let's go, hardcore! ja. Nej, han kommer döda dig. Kör på. Borta. Aj, nej, där var han! Oj. Han var ju osynlig! Det var en bu. Hax! Fuskare! Okej, men jag drar till doms nu. Jag känner lite hardcore. Jag kommer med sedimenter. Oh shit, nej. Albert och knäna i marken. Är det skönt? Nej, han har skyddat sig. Skojar du med mig? Jag måste bara ha ut honom. Det är det viktiga. Nej, lyktan. Aj, lyktan. Lyktan gör ont. Nej! Fredrik, du måste ta det här nu. Jag ska göra ont på lyktan. Ut med honom. Så är det jag? Nu kommer det fler, det kommer fler. Oh shit. Jag har sådär och crafter och bara tar det fritfullt. Oh shit. Let's spin! Vad är det kvar för något? Helmets. Du, Albert, här, ta. Där kommer jag gruvis. Jag droppade armor åt dig. Ut med henne. Kom igen. Ut med henne. Va, hon är ju typ knockback eller någonting. Men jag vet, det är jättekonstigt. Jag droppade armor till... Kom igen. Lyktan! Jag trodde vi var kompisar. Yes. Sådär, ja. Får jag armor? Ni vet att resten kommer komma över. Ja, men jag har fått armen. Västern är ju väldigt smittat, säger vi. Eller så är västern en cowboy. Men västern är ju västern, liksom. Han kommer alltid vara västern. Han är vilda västern. Damn it, yes. Jag fixar jättemycket. Okej, hur ska vi göra nu? Vart är han? Västern, han är där uppe. Vi är vårat. Va, ja. Nej. Eller nej, han är på vägen, men han håller på och bygger sig. Och jag kan inte skjuta honom. Ah, gruvis är det. Jag har lugnt, det är lugnt. Jag har tre, alltså. Ge mig block. Vänta, jag skjuter ner gruvis. Haha, det var kul. Haha, hon dog. Och sen så går jag upp och slår ner västen. Vart är han då? Wow! Wow? Ja! Nej, jag ramlade ut med punchbowen och allting, förlåt. Jag hade... Nej, jag hade deras punchbowen. Men jag ramlade ut med hela diamond armor. Fan, alltså, nu har jag lag. Jag har skjutit västen flera gånger, men... Kolla, Albert, det är bara du som har fullbar connection. Nej, det var västen. Nej, det är... Vi kommer inte att förlora, kanske. Ja, det laggar för mig. Ja, mig också. Jag sköt honom flera gånger. Det är alltså. Serverlag just nu. Vilken delay det på killen. Oh shit, vad de ägde oss. Vilken det var allt från igen, så tack så mycket för att ni tittade. Så syns vi i nästa video. Hej då.